Hej, Erik här från Jetwear. Tänkte jag skulle berätta lite grann om våran Freedom Suit overall. Vi börjar lite nerifrån. Längst ner så har vi snölås. Vadderade knän, så det är skönt när man sätter sig ner på knä. Och även om det är vaddering i dem så får du fortfarande plats med knäskydd innanför. Freedom Suit är också utrustad med en lång dragkedja här på sidan. Vilket gör det lätt att, om man önskar, kliva i och ur overallen även med skor på. Går vi vidare upp här så har vi våra cargofickor. Och i våra cargofickor så har vi den här tråden som du drar i, så förkortas den här bak. Vilket är jättesmidigt om man har lite för långa ben eller att man står på en lerig parkering och inte vill skita ner sina byxor. Lite längre upp så har vi handfickor. Vi har ju naturligtvis D-ring för dödmansgrepp. Vi har två stycken bröstfickor där man kan packa grejer i. Lång dragkedja som ni ser inte går helt upp mot hakan utan lite asymmetriskt så att det ska vara skönt mot hakan. Och den är också dubbelsidig så du kan även öppna den nerifrån. Dubbla dragkedjor. Huva. Och huvan är både ställbar och helt avtagbar om man önskar att köra utan huva. På insidan så har vi en telefonficka som är flisfodrad. På utsidan så har vi också stora ventilationsfickorna, eller fickhålen. Med mesh på insidan så att man på båda sidor kan kyla av sig väldigt snabbt om man är varm. Går vi in i overallen och tittar hur den ser ut inuti så har vi hängslen. Ställbara hängslen. Och de är helt avtagbara också om man skulle önska det. Den här overallen har också, som ni ser, det här gråa tyget som vi har på knäna, på insidan och på nedre underarmarna är förstärkningstyg, så det är lite extra slittåligt. Overallen kommer antingen som skal, som den här overallen som jag har på mig, men du kan även få den i 150 gram foder, 120 gram i armarna, lite tunnare armarna, för lite extra värme. Den har 20 000 mm vattenpelare och 20 000 i andning. Så den står emot vätan extra bra och andas extra bra också. Riktigt bra overall.